våras så dömdes den 19-åriga Faris Alamein Hussein för våldtäkt efter att ha våldtagit en ung tjej på en fritidsgård i nordvästra Stockholm. Han dömdes först till 2 års fängelse i tingsrätten, men sedan valde hovrätten att sänka straffet. Så han blev dömd till 3 månaders fängelse för våldtäkt. Så man 3 månader för en våldtäkt. Ja, och dessutom kanske han kommer ut efter 2/3 om han sköter sig. Och han har ju sen då skyddstillsyn. Mm. Men då är han ju ändå ute. Och det är ju det problemet som vi har haft så länge nu i Sverige. Det här med skillnaden mellan vårt allmänna rättsmedvetande och den svenska rättsskipningen. Många tycker att det här är helt orimligt. Mm. Vi har ju för låga straff. Mm. Och dessutom då det här med ungdomsrabatterna. För det är ju det handlar om här. Han är ju, vad var han, 19, 18 år när vi brottet. Mm. Och då så sjunker det ner till 50%. Alltså det är ju helt orimligt. Och det ska ju egentligen bort nu. Mm. Ja, när man är 18 år gammal, man får rösta, man får gå ut på krogen, man räknas som myndig, man räknas som vuxen. Mm. Men samtidigt så ska man få rabatt när man våldtar någon. Själv tycker jag att jag tycker det är helt sinnessjukt. Begår man ett brott, ja men då ska man självklart ta straffet och man ska ta hela straffet. Och för den här flickan, när man blir dömd till skyddstillsyn, jag tror inte att hon kommer bry sig när hon träffar på han efter mindre än 3 månader ute och tänker, ja men han har skyddstillsyn. Nej, det är inte så. Det blir inte ett tryggt samhälle. Nej, verkligen inte. Och det är ju märkligt det här att vi hela tiden har haft, det börjar ju kanske ändra på sig lite grann, det här fokuset på förövaren. Det är förövaren vi tycker synd om. Hur ska det gå om man får sitta i fängelse i 5 år? Livet är ju förstört och så vidare. Samtidigt då som vi tenderar att glömma bort brottsoffret. Och för brottsoffret så blir det ju ett andra övergrepp. Att få veta, var det inte värt mer än så? Nej. Det är det som är ett av problemen. Det blir en extremt utsatt situation. Den här flickan till exempel, de hade varit på en fritidsgård. Och hon hade tappat bort sina vänner. Han erbjöd sig, men jag hjälper dig att hitta dem. Mm. Lura ner den i källaren och våldsamt våldtar den här flickan. Och sedan att rättssystemet säger till henne att så här, det är 3 månader det här är värt. Eller mindre än 3 månader som du säger med straffrabatterna. Mm. Och nu har ju regeringen lagt fram att man ska ta bort ungdomsrabatten. Mm. Men det är ju inte, det är inte den riktiga eller hela ungdomsrabatten. Utan de vill bara ta bort mellan 18 till 21. Just det. För nu får man ju ungdomsrabatt hela vägen tills man är 21. Vilket är ännu konstigare. Men man får fortfarande ungdomsrabatt. Ja. Om man är 17 till exempel. Ja. Och ändå begår en grov våldtäkt. Mm. Så är det ju. Ja, nej, men det blir också det här att man hela tiden ser till förmildrande omständigheter. För tydligen här killen hade inte varit dömd tidigare, om jag förstår rätt. Mm. Och han hade liksom ingen skyddstillsyn eller någonting. Och då tycker man att ja, men då ska man väl inte döma honom så hårt. Mm. Och sen så lägger man på straffrabatten. Och sen den allmänna synen på att vi inte ska vara så hårda. Och då blir det så här att han får 3 månader. Ja. Det är ju ofattbart egentligen. Ja, alltså Sverige är ju ett drömsamhälle för våldtäktsmän. Det här gör vi så att våldtäktsmän blir miljonärer. De får 840 000 kronor i skadestånd. Det var inte alls länge sedan som man råkade släppa ut 2 våldtäktsmän. Mm. Här har vi en våldtäktsmän som får 3 månaders fängelse, men det blir ju mindre. Mm. Det är ju välkommen till Sverige. Och så har vi nytorgsmannen, serievåldtäktsmannen som bara fick 5 år fast han hade våldtagit ett antal kvinnor. Mm. Så att det är märkligt. Och samtidigt då så är Sverige en feministisk stormakt. Mm. Ja, man kan ju inte riktigt förstå att de som har bestämt de här lagarna och valt att så här ska det vara, ja men det är de som är feminister. Men vi på höger, som många inte kallar sig feminister, som vill ha högre straff för våldtäktsmän och mindre rabatt, ja men det är vi som är kvinnofientliga. Ja, någonstans är det så att vi klarar av att tänka det här att begår man vissa brott, allvarliga brott, då ska man få betala för det. Mm. Och det verkar ju vänstern inte orka, vilja tänka. De vill inte tänka det. De tenderar att känna sympati med våldtäktsoffer. Vi såg ju ofta också det här snyftreportaget i Expressen med den här rapparen som hade varit delaktig i en grov gruppvåldtäkt. Och det, man nämner inte att han har gjort det. Och det är klart att det är en del av en slags medveten eller omedveten sympati med de här männen. Mm. Det kanske låter helt absurt, och det är helt absurt. Mm. Men det är där vi är idag i Sverige. Ja, jo, välkommen till Sverige där det är mer rabatter än Black Friday i rättssalarna. Och där våldtäktsmän blir miljonärer och får snyftreportage där de får uppmärksamma sin musik. Mm. Tack så mycket Sörman, och stort tack för att ni har tittat på Riks. Och tack så jättemycket för att ni tittar på Riks. Glöm inte att prenumerera på våran kanal genom att trycka på knappen här nedanför. Och om ni vill ha nya notiser om de videos som vi lägger upp, så tryck på ringklockan.